Två. Nej, du inte mål. Pietaris et amore. Confort. Nej, har ingen ordning på strängarna idag. Nej, skit i det. Livet är en saga, berättad av en dåre. Låter stort, betyder inget. Men kanske livets mening finns i det vi ser. Den bok som aldrig öppnas blir aldrig läst. Den sång som aldrig sjungs blir aldrig hörd. I denna din en världsalltets observerande blick finns svaret. Meningen med livet är livet självt. Nej, har en hundring till pizza.